Förra veckan så kunde vi läsa om hur Black Army hade gått bärsärkagång igen. De hade bland annat bränt ner ett församlingshem i Norrköping och satt eld på några bilar i Danmark. Nu har en sponsor, nämligen Folksam, hoppat av och flera hotar att hoppa av. Igår var det match igen, AIK-Djurgården. Vi var där och filmade. Det var ovanligt lugnt. Det är matchdags i Globen, men för en riktig AIK-are började matchen redan en och en halv timme tidigare på Stockholms centralstation. Jag tror det är ganska lugnt. Idag blir det lugnt. Idag blir det lugnt. Varför? Alla uppskriver er. Vi vill inte ha någon mer tjafs som Black Army. Båda klackarna har tagit. Säger att det ska ta lugnt ikväll, så det blir lugnt ikväll. Då är Salmi skadad. Det blir förlust ikväll. Nej, aldrig. 3-1. 3-1 i laget. 3-1 tror jag. Varför är det fina här då? 3-1 bara. Nej. 3-1 är lite, inte lite. Men det är lite lite. Men målsnål match. Inför derbyn brukar de vara jävligt irriterade. Tar man upp en folköl eller stark eller vad fan det är, då blir du direkt så här. Griper de en direkt. Det är ingen sång här, det är lugnt. Ja, det blir tunnelbanan där. Ut dit. De kallar sig Svarta armén och sedan mitten på 70-talet har de hejat fram sitt AIK. Genom åren har de fått ett rykte. De anses farliga. Hur känns det med att gäng AIK är i trappen? Jo, det känns riktigt trevligt. Det gör det. Du är inte rädd när du träffar på dem så här. Nej, jag tyckte inte det så onaturligt. Inte. Gjorde inte det. De gånger vanligt folk har fått suttit emellan, det är lätt att räkna. Det är väl de har blivit träffade av stenar som inte har varit ämnade för dem och sånt där. Ja, men de slår på varandra. Ja, huvudsakligen. Det är fullt här också. Matchen ska börja om 2 minuter. Det är en otrolig stämning på läktaren i varje fall. Det blir ingen vidare start för AIK och när Djurgården gör 2-0 en bit in i första halvlek deppar många. Men snart är klacken igång igen. Vi som verkligen är med i Black Army. Vi håller på AIK. Det är inte vi som gör jävelskapen.